Nej. Jag tror jag drar hem och onanerar. Här finns inte en man jag vill ha. Visst skulle det vara skönt med någon som penetrerar, men skruvmejselskaftet går lika bra. Där dricker en halv flaska vin och gråter lite grann. Sätter på Dixie Chicks och håller mig själv i hand. Jag är lycklig fastän jag är ensam och jag dricker för att det är gott. Jag trivs i mitt eget sällskap, jag har det bra. Nej, jag tror jag drar hem och ser på TV. Jag har ändå inga fler skämt. Visst skulle det vara underbart om någon satt bredvid, men i ärlighetens namn, det är ju inte lika bekvämt. Dricker en halv flaska whisky och gråter lite grann. Sätter på Nat King Cole och håller mig själv i hand. Jag är inte rädd fast jag är ensam. Jag är inte rädd för mörker, tinga spöken, kommer spöken. Finns ju inte spöken, det är ju sagor, eller hur? Nej. Jag tror jag drar hem och tar ett bad. En calvados och en god choklad. Och spökena, de får också smaka på min 76-procentiga chokladkaka. Dricker upp min calvados och gråter lite grann. Sätter på mig själv och kommer i minnet.